och varmt välkomna in till en ny video. Det här ska bli en vlogg faktiskt. Det är fredag morgon, jag har just tagit ett härligt bad. Jag hade en så här dålig dag igår, jag var väldigt trött och sliten. Och jag känner verkligen på kroppen att jag måste lyssna på den lite mer och vila, även fast det är väldigt svårt. Så att nu gick jag upp lite tidigare, tog ett varmt härligt bad, massa härliga produkter, kaffe. Och nu så ska jag gå och ta en frukost med Louise. Och sen så väntar lite jobb och så ska vi ha en mysig helg. Och sen så ska jag åka till Paris med Paula's Choice. Så att ni ska få följa med på allt det här. Jag hoppas ni tycker det ska bli roligt. Ni får jättegärna kommentera här under om det är någonting ni önskar eller någonting ni tyckte var extra roligt. Hallå lilla gullis. Hallå. Hur går det med vloggarna? Ja, men jag tycker att det börjar ta sig lite. Fortfarande lite jobbigt i offentlig miljö, men det är ju ingen här. Så här går det bra. Då åker kameran fram. Ja, visst. Så kul. Ja. Lördag morgon, jag har just tagit en lång dusch, hällt upp en kaffe och nu ska jag göra mig lite lätt i ordning och sen ska vi gå till Skansen. För det är ett event med Björks nya serie Växa som är för barn. Så jag ska dit med Louise Lundberg och hennes dotter, så ni får följa med. Nu är det dags för söndagshandlingen. Det blir snacks, 100% snacks. Så ni får följa med lite i snackshyllorna. Den ständiga frågan är ju vad man ska ha för chips. Det finns ju lite grann så att säga. Det blir en ranch. Jag känner. Alltså de här popcornen med cheddar tycker jag är så goda. Det är så bra. Mycket gott. Men det här är det värsta också när man är hungrig, ni vet. Och så är man och handlar. Nu ska du veta bort vilket salt som påsar. Nej, det slutar liksom aldrig bra för att man köper ju allt som finns. Och så ska jag plocka smågodis också. Det slutar jag aldrig heller riktigt bra. Så att, men det blir ranch dipp också. Jag är trött eller har lite ont i magen eller någonting. Att så här, han och inte så på honom att han är på mig. Mm. Och jag är så här, snälla. God morgon hörni, det är måndag morgon och jag ska åka till Paris idag. Klockan är 05:18. Jag ska locka håret, sminka mig och så ska jag spela in ett samarbete med Björk. Deras nya barnserie Växa.
Så jag skulle ha gjort det igår, men jag tänkte att jag kliver upp lite tidigare när jag ändå ska sminka mig och fixa håret idag, och så spelar jag in det lite innan istället. Men det är nästan, jag sov lite så här dåligt. Ni vet som när man ska resa iväg, när man vaknar tusen gånger för att man tror att man typ har försovit sig. Så kommer jag väl vara trött senare idag, för att se om jag kan sova lite på planet till Paris. Jag ska dit med Paula's Choice, som är ett skönhetsvarumärke som bland annat har den här ikoniska 2%iga BHA-syran. Så ni ska få följa med och vi ska kolla in massa skönhetsgrejer i Paris och göra massa härliga saker där. Så ja, jag ska fortsätta locka här, så ska ni få se lite behind the scenes också när jag spelar in här i lilla badrummet. Här bakom står jag och spelar in samarbetet med Björk. Så här har jag ställt upp lite produkter bakom mig och sen så har vi telefonen här. Så det är inte så stort den här studion, men här står jag och spelar in lite grejer. Så att det här har ni säkert redan sett uppe på Instagram vid det här laget. Alltså ett tecken på att det var tidigt i morse, det är då att då har jag spelat in allting med skjortan ut och in. Så ja, det får jag bjuda på helt enkelt, för nu kan jag inte spela om det här, utan skjortan får helt enkelt vara ut och in. Det var ju tur att jag inte gick utanför dörren så här i alla fall. Paris. Klockan är 7:15 och det var en lång dag igår. Det är ju verkligen det när man är iväg så här. Det är långa dagar och mycket info och så vidare. Och idag så ska vi iväg till Paula, alltså hon som har grundat Paula's Choice. Så vi ska till ett jättefint hotell och så ska vi ha intervju med henne och men var på det hotellet som är helt otroligt, som jag ska visa er. Så jag hoppas att det verkligen blir fint väder idag. Och sen åker vi hem senare ikväll. Och sen är det fullt ös på salongen resten av veckan. Så att jag tänkte locka håret igen lite lätt. Och sen, det blir verkligen så fett när man reser. Och jag hade inte tid att tvätta, för att det här var liksom hårfönan som fanns. Jag tänker inte ge mig på det. Och dumt nog så tog jag inte med mig något restorrschampo. Så att jag får försöka lösa det med lite puder. Jag brukar ta lite transparent puder i botten. För det är ju också till för att absorbera fett. Så att det funkar faktiskt. Så det är ett litet lifehack. Men jag ska ta och locka håret lite, så ses vi snart. Went on about, you have to be gentle. You have to be gentle.
Irritation is bad and skin hides irritation. For example, the bad rays of the sun come through windows. The UVA rays of the sun come through windows. You don't feel that. You don't feel nothing. And that is DNA damaging. Sun damage begins within the first minute unprotected skin sees daylight, not the sun, daylight. If you can see, it's not dark outside, that daylight is damaging your skin. Nu sitter jag här på det här otroliga lyxhotellet i Paris och ska intervjua Paula. Det är ju grundaren till Paula's Choice och vi har lyssnat på henne i 2 timmar nu under förmiddagen. Hon är ju otroligt kunnig inom hudvård. Hon har ju jobbat inom det hur länge som helst. Hon har väldigt starka åsikter om väldigt mycket, så det ska bli väldigt spännande att intervjua henne. Mycket så här hudvårdsmyter som hon... ja, har väldigt stark åsikt om, så att det, ni ska få följa med upp så ska vi prata med henne. Hon är 70 år och det syns ju absolut inte. Hon har också otroligt tjockt och fint hår, så jag måste verkligen fråga vad det är hon gör med sitt hår. Vad är liksom hemligheten till det där håret? Men som ni ser här, det är så jäkla fint. Här skulle man vilja bo någon gång, men det, jag kollade, jag tror ett vanligt standardrum kostade kanske 15,000-20,000. Så det blir ett annat liv det. I have to say there is a part of me that's surprised that it is a global bestseller and it's been called a cult product. The difference it made in my skin was overnight astounding. And I don't, you know, I've made hundreds of products. I don't test every Paula's Choice products myself. I wouldn't have a facelift, and not every product is for my my skin type. But when I batched up the first round of BHA, 2% BHA liquid, and I used it, it was a game changer for me. It was the first time in the morning I touched my face and I loved it. Skin is complicated. And you know, between the need for gentle cleansing and sun protection and antioxidants, and then if you have acne or rosacea, skin is complicated. You have to be gentle. You need a gentle cleanser. You can't use harsh scrub. They rip and tear at skin. That damages skin, even as far as inflammation of any kind, causing genetic DNA damage. You need to exfoliate. BHAs, AHAs, depending on your skin type, because as a result of sun damage, that starts from birth, you know, the day after we're born, and pollution damage, or if we do have acne-prone skin or blemish-prone skin or clogged pores or oily skin, skin cells don't shed the way they would when we were younger or when we didn't have those problems. They need help shedding. And the only way to do that is with a gentle AHA or BHA. Scrubs are not exfoliants. They are a cleansing step. And most scrubs are too harsh and they rip at skin. That's not good. And then the other thing, you know, is sunscreen. Sunscreen, sunscreen, sunscreen. The most damaging thing to skin is the sun. The sun is the major carcinogen on the planet. And if you do not pay attention to sun damage, almost anything else you do for your skin is almost, I don't want to say isn't worth it, but it can't keep up with what you're doing by letting yourself be attacked by the sun. And I think the most frightening research I have seen recently is, well, in the past few years, is that I thought sun damage just affected premature aging, you know, triggered acne and rosacea and skin discolorations. It turns out that sun damage doesn't just stop at the skin. DNA damage and disease that the sun can trigger cascades through the body. It doesn't stop at the skin. It actually triggers cancers in the body and disease in the body. Sun damage is a bitch. It's bad. And if we don't do something about it, if we aren't being sun smart, then we're being sun stupid. So around the age of 50, in my mid-50s,
after when I started going through menopause, I started losing hair around my hairline. So right around when I started losing my hair here, I started using minoxidil. I believe they call it minoxidil in Northern Europe as well. And now I didn't get full growth back, and I still have some loss, but a lot of it came back. Hörrni, nu är jag tillbaka i Stockholm och på salongen igen. Vi fick ju inget riktigt avslut där i Paris. Jag är fortfarande så ovan att plocka upp en kamera bland folk och prata. Så att det blir lite när jag är iväg. Men ni får jättegärna kommentera här under vad ni skulle vilja följa med på. Om det är en dag på salongen eller när vi är ute och gör någonting. Vad än ni skulle vilja se, så uppskattar jag om ni vill kommentera det här under. Men hoppas i alla fall att ni tyckte det var lite mysigt att få följa med. Så hoppas jag att vi ses nästa vecka igen. Puss och kram!